Tjena, välkommen till Mr. Gang Guys, eller Terrence HD, och idag kör vi Pixman igen. Vi kör på Johto med mappen nu. Vi fick bygga lite på den själv, för den var inte för Pixman. Och vi får bara välja de här, Cinequil, Totodile eller Chikorita. Så, vilken väljer du? Jag väljer nog Totodile. Jag med. Oh, hello! Vi måste bara gå in. Jag går med in game. Jag går med game mode. Och vi fuskar ingenting. Det enda vi gjorde, vi byggde på världen för... Ja, de var inte gjort för Pixelmon helt enkelt. Jag kan bara hämta lite mat. Jag var hungrig på fan. Så jag kan bara prata lite. Så det här är typ som säsong 2 av vår Pixelmon-serie. För jävlar animations på det alltså. Ja, det här är säsong 2, vi har en ny map och ja, det är inte så mycket mer att säga, men... Jag kan bara timeset idag. 6000 är bättre. Du är nej, mitt kom, på dagen. Kom nu, in hit. Hallå, för fan. Åh, chili mini. Jag får lite... Nej, det var inget. Jo, jag får lite lag spikes, fast det är helt okej för mig. Jag får också lite lag spikes. Let's take a map. Ja, här är mappen. De gröna prickarna... Där vi var innan, men vi fixar den. Rules. You may place levers and torches. You may not break blocks or craft levers and switches. Recommended that you have played Pokemon before. Have fun. Subscribe. I recommend taking both maps. Jaha. Vad här? If you do not see... Men det är bara tissue pack. Okej, vi har inte spelat värst mycket Johto, så det kommer lite svårt för oss. Det här med vår mamma, så. Så, ja. Och om man går den här vägen, för jag har inte berättat för dig heller. Då kommer man till Kanto. Fast det kommer vi inte åt in någonsin, för vi har kört Kanto. Yes. Så, eller ska vi gå in här? Ja. Jag tar 3 stycken. Och jag tar Pokédex. Och här är min Totodile. Åh, vad lite annan. Här är min Totodile. Nu är det ombytt roller för dem. Var det du som hade små? Ja. Jag har mindre än handen. Klicka inte på de här. De här har jag skrivit in. Mm. What the fuck? Kolla här. Stå här. Yeah. Stå här. Ja, jag vet. De är genomskinliga här. Nej. Och det här är Professor Oak. Ja, yep, jag tycker han är ganska smexig. Kom nu. Åh, vänta lite. Det får bli men undrar varför vi är så här coola. Så är det för att vi har ett mod som heter Player Animations. Men som ni ser på mig så har jag inga ögon just nu. Jag har ingen aning om varför, men jag är tillräckligt cool för att inte ha ögon. Jag sätter fast den timer nu, så vi vet vilket slut avsnittet. Ja. Jag tar 2 rare candies. Och vi körde bara typ, vi körde 5 minuter för att Terrens inspelning typ lagger innan. Men vi har bara typ varit i den här staden och explorat lite. Jag måste bara ta lite mat, I'm sorry, but I really have to. Om vi fuskar så är det därför mappen inte är gjord för Pixelmon. Och då kanske någonting vi verkligen behöver, som allt sånt här. Vi kommer bara fuska med vi verkligen behöver. Mat måste vi kanske fuska också fram, sånt där. Jag fuskade nyss fram lite slowpoke svans. Vad är det här? Talk to the professor Elm. Ja, men det är här inne. Hur fan ska vi snacka med honom då? Nej, men alltså, han vill bara att vi skulle välja Pokémons och sånt. Och ta maps och sånt. Okej, okay, nice. Hur kommer vi förbi här då? Det ska man inte. Du, det här själva världen är. Nej, vi ska inte. Vi ska bo här för alltid. Okej, välkommen till Pixelmon. Nästa avsnitt kommer vi vara i den här staden.
i nästan stan. Och i avsnittet efter det kommer vi utforska det här huset. Så ja. Jävla. Vad är det? Set your spawn. Stopp. Vad är det? Ratata. Och det där är typ inte pixeln. Ja. Det här är inte pixeln. Det är sånt här vart över hela mappen. Det är det vi menar. Det är det vi fixar, det sånt där. Ja, men jävlar, det är rätt så hög level. Oh my god. Han kan ta. 42. Jag kan ta, nej, han sprang. Ja, den här rullar ju. Jag glömde bort en sak, för vi får gå in i gamen och hämta en sak. Man kan ha 5 pokébollar ju. Just det. Vi ber om ursäkt för det här, men that's what we have to do. Inget fusk för det man ska. What the fuck är det här för fel på den här grisen? Det är en slowpoke. Kill it with fire. Nej, vart fick du den? Den var ju... Fan vad coolt, det ser ut som en legogubbe. Det var skulle inte använda innan. Kolla min cape också. I got the cape. I got the cape. Okej, i den här spånen kommer spåna lite skit. Det gjorde jag också, jag fick ta bort så många spånen så hittade. Du lyckades ju bra. Ja, men det var den. Typ här, jag följde mig typ tusentals här. Det är svårt för oss att hitta nu lite lägre pokémon vi kan träna med. Och just det, vi har ju 2 rare candies. What the fan? Sådär. Accepta! Vad gjorde du, va? Jag såg ingenting. Har du fått upp något? Nej. What the fuck? Terry declined the battle. Okay, jag kastade på dig och på din och... Ja. Ingen bryr sig om dig. Ja. Så detta är det typ. Vi kanske länkar den här mappen i beskrivningen. Alltså, mappen utan Pixelmon kommer finnas i beskrivningen, det är bombsäkert. Men med Pixelmon vet vi inte. För den är lite värst... Aj, jävla bög. Jag vill bara låna din HP. Låna min HP. Animin! Kolla. Oh, hur tänkte jag? Oh, jag är vatten typ också. Kolla. Här borta har vi en kista med orange berries eller anal berries, men jag vill säga. Jaha, fan då. Vad säger du då? Vad hände? Jag dog inte med Valpix, men nej, fan nej. Du mobbar mig, jag tänker dö eller Valpix. It's not very effective. Hur kan Valpix vara effektiv mot mig med din L-typ? Jag använder Watergun. Så gör ni jävel. Du springer inte ifrån, ni jävel. Han jävel. Kanske har tänkt fel. Han kanske har tänkt att... Ja, jag dödar Valpix. Gick upp level 8, level 9. Level 14 och rätt att ta. Jag dör en Valpix, gick upp i 3 levelar. What the fuck? Vilken level var han? Han var level 10. Och jag var level 7. Ja, där är du. Vad är det här? Jag ska döda Meowth. Meowth! Ja. Det, någonting jag skulle kunna lägga till är typ Pocky. Åh, oh, där är jag för vilken level är jag? Level 22, nej. No, thank you. No, thank you. Hur det här? Rätt, åh. Och jag springer baklängs ut. Oj, ja, det var inte meningen att han är i fight med dig. Nej, ja, jag springer till andra staden. Shit, han one-shotade mig. Som sagt, när timen går ut. Som det är 9 minuter kvar ungefär. Så slutar avsnittet. Vad är det här? Nej, förresten nej. Jag har typ ingen health kvar. Jag måste springa till Pokécentret. Welcome to Cheriga. Okej, det var sånt här också jag fixade typ. Och jag tar ut lite. Pokécentret, de hade ingen typ sånt här. Jag måste gå och heala. Välkommen till Arios. Välkommen till staden. Är du Berlin-hud? Va? Berlin. Du är en Berlin-jävel. Du tradade din Pokémon på min Pokémon? Nej. Ja. Eller jo. Nej. Men jag måste träna upp min lite, vänta. Är det här din 10 eller? Han tog den vägen. Ja, det var blöd tror jag. Eller någonting. Jag råkar döda en person. Jag känner mig hemsk.
Nice. Very nice. Under tiden du gör det där så tar jag alla saker. Är du egoistisk? Nej, nej, nej. Åh, vad är det här? Jag har det här skåpen som de var i typ epokcentret. Och det här typ som att få saker i det här spelet fast det är typ fake, just för det är Tetchapack, det är inte Pixman. Ja. Nej, jag vet inte mer vart det. Här får vi inte vara för det måste, vi måste ha surf. Vad säger den här personen? I finally have a Pokemon now! I can go have an adventure! Kom nu. Adventure! Vänta, har jag inte springa! Jag måste ha mat! Nej, kom, ge mig mat. Här? Okej, okej. Skit i det då. Ge mig mat då! Du kan ju inte säga ta maten och så ger du mig ingen. Nej, men du ser inte att du dör. Oh, vad coolt det ser ut. Ge mig. Det är kokt. Ah, det är fin. Vad är det här? Åh, jag fick packs. Youngster kids, pains. Look at that pains, motherfucker. Hey, vad fan är det för sig? Oh my god, I'm lagging so much. You think you're sneaky, don't you? Goddamn. Alltså, han typ överlistar allting. Åh, tjea. Finns det typ låga Pokémon här ute? Ska se. 17, 17. Åh, oh, den här kan jag ta. Rage. Oh my god, får man rage igen level 10 med den här? Okej, okay, det var inte så bra. Vad gör du? Jag fightas. Mm-hmm. Det är en säng mitt ute i vattnet. Vi kan spela Titanic. Jag är, vad heter hon? Flickan. Ska ja. Upp här. Ja, på, oh. jag ska inte låta dig upp på sängen. Critical hit. Och sen, håll om mig, det... Jack! Håll om mig! Nej, tack. Aha. Ja, men då tar jag självmord. Hejdå. Okej. Okay. Jag har för grönt för att ta självmord. Tyvärr. Varför utveckling? Varför man levelar så jäkla knappt? Jag är redan level 12. Och jag har kört två matcher bara. Jag är level 5. Okej, vi kan se. Mappen. Kolla vad vackert det är. Mappen. Jotto. Pokémon. Jotto. Okej, okay, nu sticker jag ut för vi ska inte vara här. Vad är det här? Route 30. 30, vad är det här? 30. Åh, FOD. Läder. Åh, jag vet inte. Ej, här finns tre äpplen till dig. Hur är det där? Gimme. Åh, han är väl 38 Pharaoh. Ska jag ge dig allting eller? Alltså nu? Alla Pharaohs är såhär glitchade i träden. Pharaohs. Stora med. Åh, här. Jaha, det var så... jävlar, en Rapidash där uppe på berget. Åh, oh, han ramlade ner typ halvt dog. Vilken level är du, Rapidash? Rapidash. Åh, har du sett kycklingarna? Nej. De är typ, oh my god. Kolla kycklingen, kom hit. Kom hit, kom hit. Kom hit, för fin. Mm-hmm. Kolla kycklingen. Det är en pidget. Det är ingen pidget. Nej då, är det sån här sparrow? Sparrow, ja. Ja. What the fuck? Ja, oh, det är en tränare. Jag tror det är en Pokémon. Åh, min tank, min tank, min tank! Den är min. Rage kanske är bra mot min tank. Kom igen. Come on. Se hur mycket tid är kvar för sen. Den här Nick typ tagit droger, han springer snabbt alltså. Ändå drill. Han springer snabbt, han springer snabbare än vinden. Ler är inte bra attack, va? Ler. Nej, det är ingen attack. Ja, det är typ sådana defense sånt då. Ja, typ som tail whip fast mycket bättre. Jag tycker vi får gå in i game och bara ta typ en stack mat bara för mat bryr sig inte om i den här skiten. Åh, min dröm har gått uppfyllde. Det finns cooked sparrow. Nöm, nu kan jag äta fåglar. Åh, oh, alltid hatat Spiro. Vad är det här? Åh, vad är det här? Pockyägg. Nej, tack. För det är ett fake. Vänta, vad sa den här gubben? Oh, hello, Prof. Elmi. Inform me, you all the bee coming. This Pokémon egg. It's a rare Pokémon, so be careful.
Och jag tackar typ trollhampan försvann. Vad tror du? Vad är du förresten? Där är du. Fuck the roads! Herru, vart tog du vägen? Jag ska ta dig! Ja, så här kör vi. Kom tillbaka! Vem letar efter? En Nidorino som springer iväg. Är den? Fan vad lite. Jag kan se om det finns någonting här uppe. Ja, äntligen! Vi kör verkligen igenom reglerna. Ja, scratch. Åh, här finns en grotta. Jag tror inte, jag vågar inte gå ner den än. Den verkar för läskig alltså. Hej då, Nidron. Nej, okej. Här kom. Oh, vilken level är du i? Level 6. Oh, ja, jag var den level 5 så. Throw an item. Jag slänger ner en matbit här. Öppna porten. Thanks for paying, Hexormans. Kommer du? Vart är du? Ja, här i gröna huset. Gick hallå tillbaka. Bakom dig. Ja, nej. No, for God's sake, kom hit igen. For God's sake. Här. Du får betala själv. Släng ner en matbit på. Släng den. Alltså, Sparrow kan aldrig göra någonting bra. Så, nu har du också betalat bra. De bryr sig inte på vad man slänger. Man måste bara slänga ut. Vad säger han? Jag slänger dirt till dem. Åh, oh, tack. Oh. Det var en låt i början. Nej! Oj. Vad? Nej, jag vill läsa ju. Ett hål. Jag måste heala min lilla skit här. Det är en gris i en minecart. Gris i en minecart? Ser du det här? Varför dödar alla? Ah, lag spike, tack. Jag får inte göra det. Gud vad jag laggar. Hej tjockis. Jag laggar ingenting för min dator är bra. Nej, för att du inte hostar servern på din jävla dator. Käften. Nej, gå inte in där. Vi är fan inte tränade tror jag. Gymmen tog lång tid att göra. Mm. Eller vi gjorde inte gymmen. Åh, just det. Jag kunde ihåg den hette mig typ. Det var en tjej som hade mild tank. Som är gymgrej. Hon, men vi gjorde gymmet där. Då sprängdes gymmet upp. Så sjuk är den här jäveln som gjorde den här mappen. Mm. Han typ lagt bomber i typ asmånga hus. Typ, men jag gjorde ensam den här mappen innan Terris kom. Då sprängdes två hus upp. Ett hus är faktiskt här. Kom. Jag tror man ser lite fortfarande. I samma stad. Fan vad grymt det här. Jag kan bara timesätta det. Jag tror inte man får copyright från den här musiken för högt knappast typ vilken musik det är. Man går upp i level lite. Jag är level 12. Ja, det är, jag är level 13. Kom. Jag ska bara heala. Ja, men skit i det då. Kan man battle grisen? Ja, nu ska vi sluta då. Jag ber om ursäkt att det här avsnittet är väldigt, väldigt tråkigt. Men det jag tycker är alltid så i början. Wait, fuck it. Jag tror det blir så bra, för vi kom faktiskt väldigt långt. Ja. Vi kittar oss inte fram. Nej. Tack för att ni kollade på det här avsnittet då. Vi uppskattar verkligen. Och ifall ni kan lämna en like så skulle det vara väldigt bra, så vet vi ifall ni vill ha mer av det här. Men vi bryr oss egentligen inte, för vi kommer ändå ladda upp mer. Kommentara också. Ja, kommentara. Det är väldigt uppskattat. Okej, kommentar. Hej då.